Ja. Tjena på er! Tjena. Nu så är det ny UE-resa redan. Det har gått fort, jäkligt fort. Ja, så att vi är på väg nu till ett ställe. Och det är också ett gruvtorn. Och stället heter, vad heter det, Viktor? Ramels gruva. Ramels gruva. Och det är, som sagt, vi ska till Uppsala. Det är ni. Det är vår längsta UE-resa hittills. Så att, ja, det blir Uppsala nu då. Det där gruvtornstället. Ja, och det är ju som sagt, det är snö den här gången. Det är snö som bara den. Och sen är det -2 grader ute. Och nu är vi snart, ja, vi är snart i Falun. Och det är värsta kön, för vi har en plogbil längre fram för oss. Så att det tar ungefär 2,5 timme, nej, 2 timmar ish till stället som vi ska undersöka. Så att den här dagen blir också mäktig, som sagt. Så att, som sagt, vi säger så här, vi ska ju nu till ett gruvtornet och sen ska vi till ett motell, ett nedlagt motell också runt Uppsala trakten. Så att det blir 2 saker i Uppsala vi ska göra när vi ändå är där nere. Som sagt, så att håll utkik på YouTube-kanalen så att ni inte missar något av vårt äventyr här idag. Det är den 2 februari 2019 den här gången. Så, men ja, vi har väl inte så mycket mer att säga, så vi ska väl vi ska fortsätta åka i kön här. Ja, just ja, vi kommer att ta en dricka här. Se om Viktor fixar till det. Ja, så nu. Så där, nu ska vi se här. Vi testar Vitamin Well. Ja, precis, som sagt. Och sen är vi inte sponsrad, som ni vet. Så att vi är såna, vi provar lite grejer och visar upp vad det kan finnas. Men tar vi en liten bensträckare då? Ja, precis, det gör vi. När vi åker så här långt. Ja. Så ja, vi rastar Lillemor här också. Där är Woffsingen. Ja. Det är hon som kommer att vara med oss för det mesta på våra UE-resor nu. Ja. Framöver här. Ja. För vi åker ju så långt, som sagt, vi åker ju ganska långt, så det är ju ingen idé att ha hunden hemma då. Nej. Som sagt, så att då får hon följa med, men det tycker hon är roligt, så att då måste vi kissa henne också lite så att allting blir bra och så. Så att nu ska vi fortsätta åka. Det är en minus, det regnar. Vi är i Hofors nu. Det är ungefär kanske 1,5 timme kvar till målet vi ska till. Så vi hörs och syns när vi kommer fram dit. Ja. Nu, tja då! Allt folk där ute. Nu har vi kommit fram till vår första ställe här på vår andra UE-resa för i år. Och det är i Ramshälls, eller vad det heter. Ramhällsgruva. Ramhällsgruva, så heter det. Så vi ska gå och kolla nu. Vi är utrustade med pannlampa. Viktor är utrustad med pannlampa. Actionkamera på magen. Så vi får allting. Och sen systemkamera. Och sen drönare såklart. Ja, och så drönare som sagt. Och sen jag har här är vårt nya verktyg som vi ska prova den här gången. Se hur det funkar. Får jag hoppas att det blir bra. Och sen har jag även drönaren också med mig, så vi får lite snygga bilder uppifrån stället där vi ska vara och kolla lite idag. Så att ni får hänga med oss ut här nu. Så vi ska alldeles strax gå vägen mot gruvtornerna här i Ramshälls. Så som sagt, vi har lite väska med oss. Som sagt, jag säger igen, vi är inte sponsrade eller någonting av de här.
Den är jättegod, kan jag rekommendera. Ja, men vad säger du, Viktor? Är du redo? Ja, tagga som farten. Ja, men då så. Då börjar vårt äventyr på vår första ställen här i ett gruvtorn. Så hoppas vi får kanonbilder nu. Vad tycker du? Ja, vi har inte kommit så långt. Vi har ju bara gått i tre trappor. Ja, Så, men än så länge så är det ju enormt. Ja, en sån här gänge, så att det funkar nog. Ja. Nu så ska vi gå en bit bort över här. Det är rakt ganska... Om Viktor ska filma ska jag visa han. Följ med kameran. Ja. Ska vi visa vart vi ska gå. Ja. Vi ska gå där upp för där ska vi. Där ska vi gå nu. Så att det blir en bra bit att gå. Ja. Som ni såg ute på drönarbilderna. Ja, vi måste ha lite ljus där nu. Som ni såg på drönarbilderna så är det en lång ja, vad ska man säga? Ja, en gång så långt som det går. Så det är den vi ska gå nu, som ni har sett från himlen med drönarbilderna. Så ska vi se hur långt vi orkar gå, för den är enormt lång. Så att vi går, så hörs vi framöver längre fram.
jäklar, det var jobbigt det här. Det var jobbigt att gå upp för trappen här. Det var brant och vi är alldeles utmatta. Och varma som attan. Så att man får motion när man går på såna här gruvtorn. Så att ni hör ju oss. Det var drygt att gå där så att. Men som sagt, nu har vi gjort klart första tornet tror jag. Eller hur Viktor? Ja, vi har gjort klart det. Så nu ska vi gå till nästa torn. Och det är ännu högre det. Så vi får se hur långt högt vi kommer i det tornet. Se hur många trappor vi får gå upp. Som sagt så att vi syns snart igen i nästa torn. Så har vi har nog som sagt utforskat allt nu. Det tornet som vi är i nu, som ni ser, det är ju, själva centralen som de har haft förr i tiden här med den här gruvarbetarna som har använt. Som sagt, vi är i det andra tornet nu som vi pratar om. Tyvärr så var trapporna trasiga så vi kunde inte komma upp. Så att det är väl, det är som sagt det här stället är avklarat tror jag faktiskt nu. Hallå där ute. Nu så har vi gjort klart vår andra resa här för det här året. Eller för året. Så att nu har vi som vi gjorde förra gången. Sitter vi i en restaurang. Vi ska äta pizza. Och denna gång är vi i Falun. Och jag vet inte vad pizzerian heter, men det är ett ställe här i Falun. Och de har jättegoda pizzor och allt sånt. Så nu ska vi redovisa dagen som vi har varit med om. Ja, var ska vi börja någonstans, Victor? Ja. Nej, men vi kom i alla fall till Ramens gruva. Ja, vi kom ju dit där vi skulle. Ja. Och där var vi säkert i 3 timmar ish. Ja, något sånt. Ja. Så vi har väl fått väldigt mycket material som sagt. Så att, som sagt, vi ska hem och redigera imorgon. Ja. Nu ska vi käka oss och hem och vila och som sagt, så vi har ju en liten bit kvar att åka. Men annars har dagen varit odubbligt bra. Ja. Vi har fått det målet vi skulle till då. Och sen så har vi, som vi sa i förra, när vi pratade att vi skulle till ett motell. Men det motellet, det hade de stängt igen. Men vi ska försöka få tag i kommunen som äger det. Och fråga om vi får åka dit och filma där inne.
se vad kommunen säger om vi får det eller inte. Annars så blir det väl inte att det blir inte av något. Men som sagt, vi såg lite in och det var verkligen, det var inte så mycket klotter eller någonting vad vi såg. Men det var ju sönderslagna rutor och sånt. Så vi får hoppas vi ska skicka mail till dem imorgon när vi redigerar den här filmen som vi säger nu i slutet här. Men som sagt, jag tror inte vi har så mycket mer att säga den här gången. Jo, vi har en sak att säga. Gilla, prenumerera, dela och kommentera videoklippet. Och så som sagt, ni kan kontakta oss via vår mail. Förhoppningsvis kommer i beskrivningen. Tror vi att vi gör. Så att det kommer i beskrivningen när vi lägger ut filmen. Ja, det kan vi göra. Så att det, så ni ser vad ni kan höja oss då. Och som sagt, ställa frågor eller vad ni vill. Och om ni har något ställe som vi kanske ska kolla upp. Men då måste vi veta om det är en ägare eller inte. För om det är så att inte stället som vi kommer inte att gå in då måste vi få tag i ägaren och prata med dem först om stället. Om det är okej och filma och det. Så att, men alla andra ställen som man kan gå in, där kan vi ju filma också då. Men som sagt, om ni har något ställe som ni vet, men då som sagt måste vi veta om det är en ägare som äger det. Annars så går vi inte dit. Som sagt, så att beskriv stället lite om ni har något ställe i mejlet, så ska vi gå igenom lite vad stället heter och hur det ser ut och sånt. Som sagt, så att nu väntar vi på maten här. Som sagt, så ni får ha det så bra, så hörs vi om. Som sagt, vi är slitna. Det var jobbigt. Vi har ju åkt, som sagt, vi har åkt bil i 60 mil fram och tillbaks, retur. Så vi är ganska sega. Men som sagt, glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Och sen trycker ni i klockan så ni får notiser ifrån grupp eller från YouTube-kanaler. Men jag tror att det var nog allt vi har att säga. Eller har du något? Nej, jag har inget. Nej, men då så. Ja. Nu ska vi få våran mat här. Så. Ja, tackar. Tack så mycket. Tackar. Som sagt, så då har vi, nu ska vi käka som ni såg att vi fick maten nu så vi hörs, nu ska vi käka så att maten så inte den blir kall och sånt. Men som sagt, återigen, gilla, prenumerera, dela och kommentera och glöm inte klockan så ni får notiser ifrån oss. Men som sagt, så säger vi så vidare, så hörs vi och syns. Och så har så jäkla bra där ute alla Urban Exploring-gängen.